뒤로 잘 돌려줘요. 지금 막 뜨는 건데, 뜨거운데? Jag har ju fortfarande inte köpt någon nya böj, så jag måste ju få... Ska du göra det nu? Ja, ja. Men vad hade du annars? Ja, du har jag har haft olika... Jag har ju lånat det dig varje gång. Ja, det är investerar nu. Ja, ja. Klokt. Hej, hej. Men jag... Vad var det när du är med stan? Vad är det som ringde? Vi kommer från hela Österrike till Hallen. Jaha. Det kom en annan bil också nyss. Hallå? Jag vet inte vad jag ska kalla mig. Hej, hej. Det måste man ha. Man ska, jag blir trodd med en sån då. Den ska ligga under tommen när man slår. Hallå! Det var Robert. Men hela tiden. Nej, vi ska sprida ut oss här i alla de här inhuggen jag har gjort här. Alla ska gå in här och slå samtidigt nu. Ja, ja. Vi kör igång med en gång då. Jo, jag kollar lite på de här. Vi börjar. Jag gillar att hålla så nära dig nu. Så liten som möjligt. För då skär den bättre. Sen håller man den här i stort sett emot låret så att man inte... Man böjer sig aldrig framåt efter ett tag. Utan lien han ska gå så här runt kroppen. Och när den går så där då är jag nöjd. Det är samma här, du ska resa på ryggen och sen ska du slå rent här. Så inte lämna någon som där. Ja, jag var ju. Är det min eller Davids då? Det är samma med det alltså, du ska... Lagen. Så där kan man bli fort. Nej, det där ser jag bedrövligt ut. Käppat. Gjorde inga visor. Nej, ja, du ska gå. Nej, du ska inte slå. Inte framåt, för den är jordlagd så den ska, man ska slå. Och den ska ha den i stort sett emot låret hela tiden. Okej. Okay. Inte, du svingar ifrån dig för långt. Den är när man så. Man ska gå så här så nära som möjligt mot kroppen. Och sen tar du då, när du kommer igång så tar du ett litet steg varje gång. Jag vill mer så här. Är det en lie? Ja, jag är det. Det är det ju lite. Du kan snurra runt på däcken. Ja, men då får jag backa och ta det så här. Men jag faller gärna fram i kroppen. Jo, det där ramfall det här man. Du måste försöka få den att skära. Nu ska vi säga om man inte är dit var sen. Han skulle nog ha varit på den sen ändå. Man säger bara lite. Det där kommer på vägskapen. Men du har varit i bakgrunden.
lite. Från början till slut. Då är inte lite. Då har man chans att torka. Hur går det att slå upp här? Det är mycket att laga mig. Kropp då. Så. Så här. Bara bryta i lite nu. Så hon går på fysiskt och slått så. Bara släpp loss där. Det är lite stel. Och så, du behöver inte gunga så mycket utan bara känna att du har den här rotation så. Så att du får arbeta med dem. Ja. Där ska du vara. Gör du rätt då, då får du träningsverk här. Gör du fel på ont på ryggen. Så. Så här står du bara. Det är bara det att du har höga armen rakt. Så. Men det Nej, och det är det som har blivit det problemet. Du får ingen riktning. Ja, exakt. Vad fan hette den? Den hette, då blir det inte betraktat som hembränning. Då ska man köpa i delar. Och så aktiv. Då ska man köpa. Jag heter Hjalmar Kroneborg och är väl här som egenskap av Ängskommittén på Gotland, som är en liten bit av hembygdsförbundet på Gotland. Ja, hur som helst, vi sysslar med att befrämja sånt här.
såna här stolleprov. Ja, men det är kul att det finns. Det är kul att vi samlas här nu. Så att vi tänkte väl inte hålla på orda, utan vi tänkte att alla kan få säga hej och bara vad man heter, vad man hör hemma eller kommer ifrån. Vi kör en liten runda liksom. Vill du börja? Ja, det kan jag göra. Jag heter Ingmar. Först vidare. Har varit med i Östergarn och förra året var jag med i Hemse. Men det är roligt och så Erik på hugga. Det går inte så bra det där på grund av att ser lite luxlitet ut. Men det är kul. Ja, det är rätt. Man kan bjuda in. Och vi bor granne med ett väldigt fint änge. Tyras änge. Och det finns ett till fint änge i Fide som heter Prästänget. Själv har jag slagit med lia några år innan jag kom hit. I Västergötland började jag. Det finns väl en i Borsök nu som skulle kunna göra en lia. Som jag knivar. Ja, det och kanske ja. Fantastiska knivar. Ja, han håller på med lite damasmed. Ja, det är helt ifrån början. Han vänder stål. Och ja. Det är igen en utmaning då, ser jag vad han säger. Jo, det finns ju en del som har börjat med och gjort en lia faktiskt. Men det är ju det där med härdningen. Och som jag då säger är det, och det säkraste att hitta en bra lie, det är ju en gammal igelfors. Eller klöverfors. Hittar jag också ett par stycken som de köptes upp av igelfors. Så det, men det, då är det ganska långt tillbaka i tiden så att säga, då man är på 1800-talet. Var de som har en stämpel? Ja, en oval stämpel. Ja. Men det finns flera ovala stämplar, man måste titta på. Igelfors är alltså ett bruk som ligger i nordvästra Östergötland, Finspångtrakten kan man säga. Som var kända då för 100 år sedan för att de var ledande på att producera det här jordbruksredskapet som det ju då var. Ja. Nej, det finns ju, Igelfors såldes ju ut i Österrike. Och sen gjorde de ju Igelforslia där nere. Och det är rena skiten, så det är. Så det ska vara den gamla från 60 och bakåt så att säga. Men nu. Vad säger du? Det går jättehär som en tandlig. Pappa, jag har fångat en kärning! Om du står i det småslaget så får du bannor av. Jag har inte, jag är på Boston i Kostnad. Så det är en av de gröna länderna.
gick in på den vägen som bodde här. Ja. Ja, när vi tittade på tidningen så gjorde han sådana där. De var väldigt vackra. Ja, det var ju en som hette Erik Larsson i Bors och en i Guldrope. Jaha. Hette samma som jag allihop. Ja. Och jag rävar. Ja. Och jag gör också lite rävar. Du gör också det? Ja. Ja, vi får nog köpa, några av dig också då, för vi hade för mycket. Pinnarna flög av. Tända, det kan man sätta in i den. Fjolstråkegreppet. Du har något annat. Så, ja, den ska du ta alldeles sen. Så tumme och lillfinger uppe på och så tar du de andra tre fingrarna stadigt runt bakan. Så där. Och så känner jag efter att släpp där höger. Och så bara, nu håller jag lien stadigt med den. Det är ett bra grepp liksom. Och så samma sak, lägg den på bakkant och förresning. Och så lite upp bara så du inte drar av sidspåren mot bakkant. Och så bara gå och rappa igen. Sådär. Och sen drar du av råäggen uppåt bara lite så. Oh! Så är det klart. Mm. Okej. Okay. Det är fint att bli när Erik går här. Man ser här spår här från benen. Den har gått här i 60 år gjort samma sak. Alltså det. Och så har du fått den här bredden och så kommer strängen långt i. Ja. Och så här ser det ut när jag går. Tovigt och trist och... Det verkar allihopa vara från 20 och halv. Men det är ju det, 9 till 15. De kommer när det är... Men det är en del som droppar ifrån också. Så. Men om jag... 25 räcker väl då? Det är dags för en äta. Ja, det snygg sträng då, så vi får beröm av hon som rekar. Jag får inte med gruset. Ja, men det kommer i svepet efter va? Det är bara att vi ska ta i lite till här borta så det är tjockt inne. Vi ska så, där börja. Där. Tryck ihop det. Så. Nu kommer jag. Så ja. Så använd höger höft och höger axel fram där på slutet. Och bara tryck upp det här med hela kroppen. Ja. Sträv hela tiden. Okay. Och drar du för tvärt, då får du. Det är därför jag rekommenderar det här. Alltså, om du drar för tvärt, då lägger han sig där. Och det ska den inte göra. Nej, just det. För då brynar du sönder äggen. Jaha. Och då blir han för tvärbrynad och då håller den inte så länge. Men jag ska, den vinkeln någonstans ska det väl vara någonting? Nej. Där så. Någonstans. Ja. Ja. Men jag har försökt att lära säga det till alla idag. Ja. Alltså att man brynar bara här och där. Ja, här har jag aldrig brynat förrän det blir helt slut. Då. Ja, precis. Då har alltid en sträng kvar mitt i. Ja. Hur mycket den har slit på nästan. Mm. Men du har ju använt hela så att säga. Ja, men här också menar du? Ja, det skulle ligga kvar där i mitten. Ja, just det, avslöjet. Så man vrider lite efter hand som man den tar slut. Okej. Men det är lite bättre där. Där har du inte använt alls. Nej, det har inte använt alls. Ja, då har du en sida kvar. Ja. Men det är frågan här nu. Bara kolla så här typ. Ja, men nu är du på du känner... Att du har den vinkeln, där är vinkeln och sen går man ifrån lite. Ja, där blir det. Ja, så det ska vara så nära baken du kan utan att ta i baken. Jag förstår. Det är det. Sen har man nu vänster kaj med vad som du gör. Ja, det kan ju ha... Det har en stor betydelse.
Åh! Hej och hå, hej och hå. Nu, och så hela vägen runt. Nu ser det gå här. Bra, och så tillbaka. Jag fick en lättare lien alltså. Om man har den allra lättaste så är det lättare att slå. Båda två. Båda rosvallarna. Det är det. Men jag får ju nösa lite på den. Om 10-15 år så är det lite lättare. Ja. Jag hade någon. Ja, det brast ner vid fjästet. Och det är en liten bit. Ja, jag tror det. Jag hoppas det. Två minuter. Va? Ja, nej då. Men min arm då var svärsvallar. Då ramlade du på mig. Det brast nere vid fjästet där nere. Ja. Vi har paus. Nej. Jo, det finns ingen paus. Jo, det finns inte. Nej! Det finns ingen paus, det sa du Lydia. Ja, exakt. Jag bad Erik påminna mig så att han... Vi fick ju spela för jakt idag. Ursäkta, vad säger du? Vi fick ju spela för jakt idag. Är det det? Vilken tid är det? Klockan sju. Återuppstarten. Ge en gång. Jag och Joel och Lydia lite. Lydia är lite. Men jag är så himla bra. Nu kan jag ta honom hem. Jag sitter med honom där. Men du, vad fan om inte vi hade sprungit ihop med dig på bensinmarknaden i morse? Nej, vi har ju inte fått det att visa.
Nej, men jag ska bara visa här att det, om det inte går hem för tidigt, då får det, det finns två sådana här fina rojpar. Det är det.